I systematiken delar man in, eller kanske snarare sorterar man alla organismer. Linnés ursprungliga tanke var nog just att ordna upp hela organismvärlden, så att alla arter som är nära släkt hamnar i samma släkte, och att alla släkten som är nära släkt med varandra hamnar i samma familj, och så vidare. Idag vill man också att systematiken ska avspegla evolutionen, och det tänkte jag berätta om i den här videogenomgången. I den här bilden ser du ett sådant släktträd, där vi har lucka i roten här. ”Luca”, det står för ”Last Universal Common Ancestor, det vill säga den sista universella gemensamma anfadern. Och så hur de stora grupperna här är släkt med varandra – bakterier, arkeer och eukaryoter. Lucka existerade för ett antal tusen miljoner år sedan, och ju längre ut vi kommer i halvcirkeln, desto närmare nutid kommer vi också. Jag vill också fästa din uppmärksamhet här på hur många olika arter det finns av bakterier och arkeer jämfört med eukaryota organismer. Och djurarterna, det är bara den här tunna skivan, även om det kanske är det man oftast tänker på när man pratar om eukaryota organismer. Den här bilden ger en annan, och kanske inte helt rättvisande bild. Ser du här att jag bara har en gren för alla bakterier och en gren för alla arkeer här, även om de är de mest talrika? Meningen med den här videogenomgången är nu att du ska hänga med och rita när jag steg för steg ritar upp och går igenom det här släktträdet, och så ska jag visa lite bilder och berätta om de olika typerna av organismer också. Så vi börjar med att rita upp en y-axel här med antal miljoner år sedan, och så drar jag ut lite hjälplinjer här också. Här nere skriver jag då urcellen, eller lucka, som den alltså också kallas, den sista cell som är gemensam anfader eller anmoder till alla, precis alla nu levande organismer. Livet uppstod alltså någon gång för ungefär 4000 miljoner år sedan, och urcellen lucka levde för cirka 3500 miljoner år sedan. När den delade sig blev den ena dottercellen stamfader till alla de celler som idag är bakterier, ungefär så här. Här har jag också en svepelektronmikroskopbild av några moderna bakterier, i det här fallet av en typ som heter E. coli. I den andra grenen utvecklades både arkéer och så småningom celler med cellkärna, det vill säga eukaryota celler. Det betyder att alla arkeerna är närmare släkt med till exempel oss människor än med någon annan bakterie. Ändå för man ibland samman bakterier och arkéer till en grupp som kallas för prokaryota, det är för att i mikroskop, som i den här bilden, är arkéer och bakterier så pass lika varandra, och arkéerna saknar också cellkärna, precis som bakterierna. Men genom att analysera deras DNA och jämföra med massor med andra organismer har man alltså kommit fram till att arkéer är närmare släkt med eukaryoter än med bakterier. Och därför är egentligen indelningen i prokaryota och eukaryota organismer felaktig. Men låt oss lämna det nu, så ska vi se hur de eukaryota cellerna, alltså de med cellkärna, evolverade. En del av dem utvecklades till flercelliga organismer, medan andra fortsatte att vara encelliga. De delar en sista gemensam anfader här för mellan 2000 till 2250 miljoner år sedan. De flercelliga utvecklades så småningom till både svampar och djur, och som du kan se i den här bilden levde svampars och djurs sista gemensamma anfader här för ungefär 1000 miljoner år sedan. Så här ser en typisk svamp ut idag. Kanske känner du igen den, det är en champignon, eller äntligen en champinjon både ätlig och god, och dessutom Skånes landskapssvamp. Ett typiskt djur har vi också här, en schimpans. Andra flercelliga organismer tog upp vad som så småningom utvecklades till kloroplaster. Bland dessa utvecklade en del organismer specifika vävnader, och har blivit till det vi idag kallar växter. Den här linjen får representera växterna idag. Det är en fin, liten rosa blomma, som man lätt känner igen på blommans kronblad, som är tudelade i toppen här. Alger har inte det som vi kallar för specifika vävnader, det vill säga ingen ledningsvävnad och ingen epidermis eller grundvävnad heller, som vävnadstyperna hos växter kallas. Här är en bild på blåstång, som är en alg som man hittar på i princip alla Sveriges stränder. De organismer som inte är flercelliga är förstås encelliga. De kan delas in i enkla och tudelade encelliga organismer. De som är enkla kallar man ofta för protosor och de som är tudelade kallas för diatomer eller kiselalger. Här ser du ett exempel på en protoså, närmare bestämt en slags ciliat. Du kan tydligt se cellkärnan här, och runt hela cellen sitter det också cilier. Det är en slags hårliknande strukturer med piskande rörelser, som gör att organismen kan ta sig fram genom vattnet och till viss del även fånga och sluka föda med. På den här bilden ser du istället en massa diatomer, eller kiselalger. De har ett skal som innehåller ganska mycket kisel, och det är därför de kallas för kiselalger. På den här, som vi ser rakt från sidan, kan vi se att den är tudelad, den har liksom en ovansida och en undersida. Och likadant på den här. Den här däremot ser vi så att säga rakt uppifrån. I ganska mycket litteratur klumpar man ihop de här båda grupperna tillsammans med algerna till en enda grupp som kallas för protista. Och det är kanske också lite olyckligt, eftersom protosorerna och diatomerna faktiskt inte är riktigt nära släkt med alger. Men man stöter fortfarande på den här indelningen så pass ofta att jag tänkte att det är lika bra att jag ändå nämner den i den här videogenomgången. Men att alla de här organismerna är eukaryota, det kan vi ändå vara helt överens om. I och med detta har du fått en kortfattad översikt över hur organismerna är indelade, och faktiskt också hur de är släkt med varandra och har evolverat. I videogenomgångarna som följer, om växterna, och alltså djurens systematik och evolution, kommer jag återkomma till den här bilden några gånger också.